Två tips om livet varje dag. 1. Var snäll mot främlingar. Visa vänlighet och respekt för människor du möter på gatan eller i vardagen. Att vara snäll mot främlingar har en rad fördelar både för individen och samhället som helhet. Genom att visa vänlighet och respekt kan vi skapa en atmosfär av inkludering och öppenhet som främjar social harmoni och samarbete. Dessutom kan att vara snäll mot främlingar göra våra egen vardag mer meningsfull och tillfredsställande. Så låt oss alla sträva efter att vara snälla mot främlingar och göra världen till en bättre plats för oss alla att leva i. 2. Ge dig själv tid för återhämtning. Skapa en balans mellan aktivitet och återhämtning genom att ge dig själv tid för vila och avkoppling. Att skapa en balans mellan aktivitet och återhämtning är avgörande för vår övergripande hälsa och välbefinnande. I en värld där vår livsstil ofta präglas av snabbhet och hög produktivitet kan det vara lätt att glömma bort vikten av att ge sig själv tid för vila och avkoppling. Men att prioritera återhämtning är avgörande för att kunna bibehålla en hälsosam och hållbar livsstil.